har vi inte bara spelat Style of I med Kids utan även Nicole Zabuné med Win This Laugh. Och då slänger vi oss in i önskelåtssjoket. Ida från Nässjö med. Hej Ida! Hej. Hej! Hej! Hur är det Ida? Det är bra. Hur är du själva? Jo, bra. Det är väl... Jo, jag skulle vilja säga att det är jättebra. Jag har en blåsa på tungan. I övrigt kunde inte livet vara mer perfekt. Ändå bra. Lite mer snö kanske. Ja, lite mer snö. Hur ser ja. Du kopplingen där Ida? Jag hänger inte med. Att det är tråkigt att det inte är något snö och det är jul på tisdag. Ja, det, jag håller med dig. Då blir det blåsa på tungan. Mycket. Alltså snö på julafton är ändå... Det är ändå något särskilt det. Ja, du ska ju till Idre då. Ja, jag kommer få snö på julafton, ja. Men hur blir det i Nässjö, Ida? Ja, du, vi ska vara i Stockholm så hoppas det kommer snö till Stockholm. Du, vet du vad? Jag bor tillsammans med någon som älskar att kolla väderprognosen på olika sajter flera gånger varje dag. Mm-hmm. Och han har redan sett att det kommer att vara plusgrader, jättemycket plusgrader här i Stockholm över julen. Ja, jag ska vi kommer ju inte att vara i Stockholm, men han har ändå kollat upp det. Okej. Okay. Ja. Jag vill ändå veta. Ja, så att du vet. Men det var ju bra, då fick du veta Ida. Det blir ingen snö för dig på julafton. Jättebra, du behöver ju inte bli besviken i efterskott sen. Nej, precis. Vem ska du fira med i Stockholm? Svärmor. Jaha. Mm. Mysigt. Är du exalterad över det eller är det lite jobbigt? Det är asmysigt. Officiellt. Jag längtar jättemycket. Okej. Okay. Mm. Gud vad härligt. Hur bor svärmor, får man fråga, så man får sig en bild av hur ni kommer att ha det? Hon bor på Kvarnholmen i ett radhus där. Jaha. Så det är jättemysigt. Oh. Det känns lite som att man är på landet fast man kan promenera till krogen. Men så gud, det låter ju väldigt mysigt. Var ligger Kvarnholmen? Var ligger det? Hus. Mot Nacka om man säger, och sen så svänger man av där. Vid Henriksdals reningsverk? Ja, precis. Oh. Direkt efter, och så vänder man av till vänster. Gud vad mysigt. Ja, och var det kan. Ja, det var mycket imponerande, David. Ja, men du jobbat där ju, David. Ja, men det vill jag ju inte säga, utan det här skulle ju bara kunna apropå ingenting. Då hade det ju varit mycket tuffare. Skitsamma. Men och, hur kommer det att vara där då? Vad är det för slags mat och pynt och gran? Vad satsar ni på? Oj, jag vet inte. Det brukar inte vara jag som står för maten. Nej, svärmor. Det är väl det vanliga, ja. Ja, ja det mysigt. Men vad heter det? Vad är det här med gli? Det är typ världens bästa tv-program. Man blir jätteglad. Vet du vad, Ida? Jag har aldrig sett Gli, måste jag erkänna. Oj, oj, oj. Har jag missat någonting då, eller? Ja, verkligen. Jag tittade några avsnitt och liksom försökte ge en chans. Ja. Jag fastnade inte riktigt. Men du, Ida, har du hört att han har ju gått bort, han... Ja, det är väl lite det den låten handlar om. Eller det är ju det den låten handlar om. Så det var därför jag tyckte att man kan spela den. Ja, det är ju hans flickvän i verkliga livet. De var ihop i serien och även i verkliga livet, och det är hon som sjunger. Ja, precis. Gud, det var låter ju fruktansvärt. Det var tragiskt och hemskt. Och låten heter Cannonball. Precis. Vi skulle gifta sig och sen så dog han. Var det någon överdos eller? Ja, han har varit inne på rehab i 3 månader och så kom han ut och så gör han det. Och vad hemskt, hur kommer det att påverka serien då? Han hade en av huvudrollerna, eller? Mm. Visst? Ja, precis. Han dog där också. Jaha. Gud. Ja, men jag får ge den här serien en chans. Mm. Det är ju väldigt många som älskar den här serien, det har jag förstått. Men är det så att du nästan har den här serien som musik? Förstår du vad jag menar? Att nu när du har tittat på alla, som jag antar att du har gjort, så att du liksom ibland kan ha det i bakgrunden lite bara för att det får dig att må bra. Men det är liksom så här, varje låt är ju en känsla, och då blir det så när man lyssnar på musiken så känner man ju saker, det är det handlar om. Mm. Så det är därför det är så underbart. Ja. Mm. Ja, men du, då tar vi och lyssnar på den här Cannonball och så får vi önska dig en riktigt god jul, Ida. Ja, tack detsamma. Ha det så jättebra. Ja, tack snälla. Hej då. Hej då.
Lee Michelle med Cannonball, önskad av Ida ifrån Nässjö, som ju då hade varit inne på vår hemsida och snokat runt minsann. Ja, hon hade också hittat det här formuläret då, fast vi har gömt det asnoga. Asså. Så har hon ändå hittat önska en låtformuläret. Jag har aldrig varit inne där, men jag har fått för mig att det är på sverigesradio.se och sen så är det P3 och så klickar man vidare sig till morgonpasset. Mm. Där finns ett formulär. Mm. Jag har inte sett det. Nej, jag ska kolla det. Det är inte många som har gjort det, för det är så hemligt. Är det så? Det är en liten exklusiv klubb detta, ju, att få vara med och önska en låt. Det är inte för alla heller. Nej. Nej, vad roligt. En klubb. Kul. Bra. Kul. Sagt. Bra. Kul att se det som att man är med i en klubb. En önskelåtsklubb. Ja, visst. Och då klarar man av att hitta formuläret. Steg 1. Steg 2, klarar man av att fylla i det? Ja, steg 3, klarar man av att skriva en smart motivering? Ja, då är man väldigt nära att få bli med i klubben. Mm. Smart motivering. Hej! Ja, det är bara 18 minuter kvar av det här programmet. Jo, min hjärna är också lite sådär nu. Är det det? Ja. Man vill bara vara såhär... Tjalalala. Men jag har faktiskt massa grejer. Dels, vi har en del saker att följa upp. Ja, det har vi. Dels har vi någon från Fairness. Just det. Ja, oj. Ja. Och sen fick vi också lite roliga kommentarer angående vad folk får höra när de är ute med sina hundar. Okej. Okay. Har du kommentarerna framme nu? Jag håller på att försöka hitta dem nu. Kommentarer när man är ute med hundar? Ja, men alltså vad folk säger om ens hund. Vi ska se här. Sebastian skriver så här: hej, jag har en rolig historia om mig och min hund. Jag var ute och sprang med min spanska mastiff som väger 63 kilo. Visst, jag håller med om att hon ser respektingivande ut, men hon är lika snäll som en påse med kattungar. Kul formulering. Hur som helst, jag mötte en gammal tant som var 50 meter framför mig, som var ute och gick med sin gamla terrier. Hennes hund skäller som bara den, och när hon ser mig komma med min stora hund så plockar hon upp sin hund och skyddar den mot min hund. Jag ser detta och tycker det är så jävla barnsligt. Jag blir förbannad och tänker inte låta henne vinna denna fighten. Jag stannar då 10 meter framför henne och lyfter upp min hund och skyddar min hund från hennes hund. Åh, vad gulligt! Man såg då på uttrycket att hon skämdes. I win again! Som en väldig hälsning, Sebastian. Det var väldigt roligt, tycker jag. Jordvannan verkligen. Alltså, är det så konstigt av henne att lyfta upp sin hund? Det är som man säger att, fan vad irriterad jag är på dig som inte litar på min hund som du aldrig har träffat tidigare. Mm. Eller hur? Jag förstår verkligen vad du menar. För det är ändå ett djur som man inte vet hur det har blivit uppfostrat. Så jag tycker att hon reagerade fullt naturligt istället för att vara så här: nej, jag kanske inte ska reagera så som jag känner, utan jag ska bara reagera så som inte är skämmigt för mig. Jo, precis. Men jag tänker, om någon har sin hund kopplad, alltså, för det är ju också så som hundar blir rädda för andra hundar. Så varje gång de möter en stor hund och så plockar man upp hunden, då tror de ju att det är farligt. Då kan det liksom bli, man gör dem rädda i onödan. Men jag vet att jag såg en gång från balkongen i Karlstad, det var en tjej som var ute och från balkongen one time in Bangkok. Ja, från balkongen såg jag en hund, eller en tjej som var ute med sin hund, en lite större. Ja, med så här kamphundsutseende. Jag vet inte vad det var för oss. Mm. Och då kommer det en tant med en liten hund. Och hon börjar liksom skälla ut den här tjejen. Och bara, usch, usch att du kan ha en sån där hund. Hennes hund är helt cool, lugn och står typ bara bredvid henne. Medan tantens hund är skitättrig och skäller som fan. Så där brukar det ju vara ju. Både tanten och hunden skäller ut det här ekipaget som inte har gjort någonting. Nej. Och då tycker jag så här, det där är ju så här, det är hundrasism. Ja, jag verkligen funderar på det. När jag är ute med Ines då. Jo, men det är en helt annan sak. Då säger du ju till. Säg det igen. Vadå? Ja, just det. One time in Bangkok. Ja, just det. Ja, men då träffar jag som man säger Staffordshire bulter, och de bara, nej, folk går över på andra sidan gatan när vi kommer. Och så är de jättesnälla. Vad skulle du säga, David? Taskigt. Nej, men det är väl inte exakt samma sak som att någon skäller ut någon, så som om att man bara skyddar någon. Nej, förstår du? Precis. Att skälla ut helt baserat på ingenting. Alltså att en hund är lugn och bara enbart på rasen. Mm. Nej, men det är inte samma sak, men det är ändå lite liknande beteende. Att vissa hundar är folk jätterädda för och vill alltid skydda. Ja, precis. Och jag fattar den grejen. Jag tycker bara att många hundägare förväntar sig mycket, väldigt mycket av folk som inte har hund.
Bara för att de har skaffat hund så förväntar de sig väldigt mycket av sin omgivning. Att de ska acceptera att den hunden ska vara med överallt. Man ska inte vara rädd och man ska känna den hunden och hela den grejen. Och, det är nyttigt för mig att få höra. För det är ju precis sådär. Det där tror jag, du har faktiskt jätterätt i det där. Jag har sån bra exempel från när vi åkte ner till Skåne nu under Musikhjälpen veckan. Så åkte vi tåg och då har ju vi Irma med, så vi åker i den djurvagnen som är, det är bara 16 platser. Va? Det är litet. Finns det djurvagn? Ja, det finns djurvagn. Ja, det är inte ens en vagn utan det är litet. Där sitter alla som är sina hundar och katter och vad det nu må vara. Det är mest hundar. Och det var massa små hundar. Många, många små hundar i den. Och så kommer det in en kvinna med en stor chefer som har en stor massiv munkorg på sig. Och hon vänder med den där hunden och alla blir så här okej, okay, för den verkade vara svårmanövrerad. Mm. Alla håller i sina små hundar och vissa av små hundarna blir väldigt så här Och den här kvinnan, hon har lite attityd kring det här och jag säger, ja men han har bara munkar för som en säkerhetsåtgärd, det är ingen fara. Och liksom, jag blev också lite så här, jag vill inte att Irma ska komma nära, ej heller Juni, för jag känner inte den här hunden och den har munkar på sig av en anledning. Och du känner inte ägaren framförallt? Nej, jag såg hur hon bände och hur den liksom, och sen så lät hon den stora chefen ligga i gången så att folk fick kliva över när de skulle till bistrovagnen. Och det var så många som stannade och var så här, vågar inte gå förbi av naturliga skäl. Och då var hon lite så här, ja men vadå, han har ju munkorgen på sig, han gör ju ingenting, fattar du väl, det är väl bara att gå. Men vad är det? Och den attityden kan man inte ha när man har en stor hund som har munkorg på sig. Alltså jag blev också lite så här, jag frågade, är den liksom, kan jag, mitt barn komma nära? Kan min hund komma nära? Vi måste ju få veta det här när vi sitter liksom en halv meter ifrån varann. Och då sa hon att hon hade munkorgen på för att den skäller så mycket. Inte för att den skulle göra någonting. Lite tveksam för den var väldigt ryckig och sådär. Men och det borde man får vara lite, man får vara lite ödmjuk också när man är hundägare. Absolut. Och inte bara vara så här, du kan ju inte vara rädd för den, den har ju munkorgen på sig. Nej, man får vara ödmjuk som hundägare. Men jag kan tycka faktiskt att ibland att det går lite till överdrift. För att, absolut. För jag känner så här, och jag har en pytteliten hund. Jag, alltså, ja, jag vet att folk inte kan lita på att hon är snäll. Jag vet att hon är snäll liksom. Men jag har märkt att jag ofta, väldigt ofta ber om ursäkt. Jag var inne i någon affär, någon second hand affär så här på, och så kom det en kille som bara hej. Och jag bara, ja hej, förlåt om jag är i vägen. Du vet, man direkt ber om ursäkt för att man har hunden med sig. Han bara, nej nej, jag tänkte bara kolla om du behövde hjälp med någonting. Och jag bara blev helt så här förvånad. För att man... Du är så van vid. Ja, faktiskt lite så. Ja, ja, ja. Nej, jag tycker bara en ömsesidig respekt och en mer nyanserad bild över det här med hundar. Bra. Ett givande och tagande. Exakt. Ja. Det var bra. Snyggt. Vi på P3 tackar för att ni önskade så väldigt mycket låtar under Musikhjälpen. Här kommer en önskelåt vi inte hann med. P3.
Panda da Panda med Rånare. Och det här, hörni, det här är en sån låt som inte hanns med under Musikhjälpen-veckan. Ni var ju exemplariskt duktiga på att önska låtar som vanligt, och det blev en jädra massa pengar. 28,4 miljoner har jag för mig. Jädra weave. Ja, det blev det. Som Inger Thén skulle sagt. Men har man betalat för en låt så måste man få den spelad. Annars vore det fan inte public service. Nej. Så vi hjälps åt nu att spela låtar som inte hanns med. Och det här var en sån. Vi har fått ett jätteroligt sms. Ja, det här var en sån låt. Förlåt. Nej, jag är klar. Jag är klar. Okej, ja. Nej, men vi har fått in ett roligt sms på tal om det här med hundar och det. Någon som har skrivit: kommer aldrig glömma när jag bodde i Belfast under 90-talet och det var massa pansarvagnar och ybertuffa militärer som letade IRA-terrorister utanför mitt hus. Plötsligt dyker upp en liten dam med vit pudel i rosa koppel. Pudeln hoppar upp och börjar jucka frenetiskt på den allra tuffaste soldaten. Priceless. Hälsningar Lina. Det vill jag se också. Det vill jag också se. Den är rolig, den scenen. Den är fantastisk faktiskt. Hur en tuff soldat liksom ska försöka avvärja det lite så här. Vad ska man göra? Skjuta den? Gråtoner, och det är en sån trist dag, och så kommer den lilla. Jag vet inte varför jag tror att den har en liten bjällra på sig också, så att man liksom hör varje juck liksom, så man kan se räkna från långt avstånd så. 15 där var det. Tortyrljud. Fan, vilken rolig scen. Och vad hemskt för den här soldaten. Det är helt omöjligt att kunna komma ur den situationen. Nej, med värdighet. Nej, det går inte. Sparka av. Vi har fått ett annat mejl från Sami. Jag vet inte om det här är ironi. Ni får hjälpa mig. Hundar, skriver Sami. Alla i Sverige är intresserade av hund. Prata gärna mer om hundar. Det är jätteintressant. MVH, alla djurfanatiker i Sverige. Parentes, det vill säga alla i Sverige. PS, första gången jag skriver till morgonpasset, har lyssnat sedan 2004. Är han ironisk? Jag vet inte. Jag har faktiskt jättesvårt att tyda det också. Antingen allvarligt ironisk eller en sån förespråkare för hundsnack. Det är så svårt. Nej, men för många blir sura när man pratar om hund för att de är inte intresserade av hundar. Men nu pratar vi faktiskt om mänskligt beteende också. Ja, och om du nu ska leverera. Det måste angå alla. Arg nu? Nej, jag blev inte arg. Det gick över. Gjorde du det? Ja, skönt. Direkt på skönt. Vilken ventil. Lät som att du var arg först, men nu är det snabbt. Nej, det gick över. Underbart. Du vill ha en graf, en känslograf under en dag på dig. Bakom henne. Jävligt mycket upp, och smycka ner. Jävligt mycket upp, och smycka ner. Lite i mitten, och smycka upp, jävligt mycket ner. Och så en dipp sen, man behöver äta någonting. Går jag och skäller ut någon. Ja. Någon som har och gråter för att... Allt är så meningslöst. Ja. Nej, det är inte. Det är kul. Eller? Gud, det går snabbt. Det går så snabbt. Mitt i ja. Men, hur känns det nu? Nu är du glad i alla fall. Ja, jag är men du gråter med. Också. Nej, men det gör jag när jag kommer hem kanske. Vi får se. Ja. Vi får se. Jag har inte riktigt planerat dagen. Nej. Det kan mycket väl bli så att du ligger i sängen och grinar till, vad heter de, på landet, höll på att säga. Ja, hem till gården. Ja. Oh, jag ska se på hem till gården. Nu kommer vara en ganska härlig stund. Märker nu. Kom inte att grina bort det. Kom jag hem precis i tid till hem till gården och åt min lunch till det. Jättemysigt. God soppa hade jag gjort. Med spis, kummin, morötter, gul lök och kokosmjölk faktiskt. Ja. Oj. Mycket spiskummin. Mycket spiskummin ska det vara. Mysigt. Ja, det var det. Jag börjar uppskatta hem till gården på ett sätt. Det är att det påminner om vilken tid på dygnet det är som jag då kan eller bli överraskad och uppskattas av. Vad menar han? Det går väldigt på förmiddagen går det. Och då kan jag bli så här: wow, det är bara förmiddag, vad skönt, det är hela dagen kvar. Ja, precis. Ja, just det. Så det. Men jag byter ändå kanal, jag kommer inte komma på det alls. Men det är en signal om att det är mycket kvar av dagen. Ja, precis. Positivt, byt. Håll kvar och nu, den känslan. Nu är det också så här, först är det Malou och sen är det något matprogram. Förut var det postkodslingo. Jag lärde mig att leva med det. Ja, det gjorde men, du faktiskt. Men det är ändå roligare med liksom när Leilas svänger upp lite. Är det Leila där då? Ja, lite muffins vet du. Gött, då blir man lite inspirerad. Kanske ska köpa såna här flingor, snöflingor. Om inte det... Precis. Vakna upp halv sju. Ja, ska jag göra någon jordgodis?
Malcolm B och Kim Cesarian med Vad du vill. Nu blir det precis det du vill. PP3 med Linnea Wikblad. Innan det förstås P3 Nyheter.